är bäst med Ålris. Hej och varmt välkomna ska ni vara till... Matgeek Grand Prix. Exakt! Ja, vi är på Lundafältet utanför Uppsala. Och här ska vi ska ju helt enkelt ta reda på vem av Johan och mig som är snabbast. Och som därmed slipper laga mat. Ja, oh, är det så det är upplägget där? Ja. Vi ska laga lite käk också. Vi tänker vi är utomhus. Vi måste göra lite smarrig pyttipanna. Men vi börjar med en bangenomgång, eller hur? Tycker jag absolut. Det är perfekta förutsättningar. Det är runt nollan. Det är slaskigt. Ja, som racing ska vara helt enkelt. Hopplöst. Okej, du har satt dagens bana. Exakt, jag är som en sån här slalomtränare. Den svenska tränaren har satt andra åket. Exakt. Och då är grejen så här, starten går där borta, där bilen står nu. Ja, vid de orangea markeringarna. Ja. Vi kommer ut här, full fart ner. Just det. Ja. Och sen tänker jag då, det är lite slaskigt i kant. Det är ju inte perfekt väglag så att säga. Vilket begränsar farten lite grann. Så ska vi ner och så ska vi på utsidan av båda de konerna. Ja. Och sen upp hit. Här där vi står, då ska du gå på vänster sida om den konen. Ja. På höger sida om den konen. Ja. Och så vänster sida om den konen. Sen hela vägen ner. Ja. Vända runt de där båda konerna. Ja. Och sen ska du gå på vänster sida om den konen innan du svänger ner och tar målflagg. Ah. Frågor? Nej, ingenting. Verkställ. Vad är utmaningarna här? Utmaningen är i väglaget. Vi har en stor, tung bil. Ja. Och jag har provat när jag satt ut konerna. Mm. Det stannar inte helt perfekt överallt. Så att, vi kommer att få våra utmaningar, det är helt säker på. 5 sekunders tidsdräck för varje påkörd kona. Ja. Mm. Mm. Och den som förlorar får laga mat. Ja. Mm. Mm. Okej. Okay. En, två, tre. Aha! Jag börjar! Perfekt. Johan, när jag körde testvarvet så skramlade lite i bak. Jag föredrar att du tar en titt i bakluckan och städar. Jag vill inte ha någon familj. Nej, men jag vill inte ha någon barnstol i bakhuvudet sån här grej. Okej. Okay. Nej, vi skiter i barnstolen. Sekon. Stativ. Ja, den där ska jag inte ha med. Här är 2 gjutjärnspannor. Den där hade man ju velat ha med. Jesus, en spade. Ja, men det är vinter. Trodde du att det var en meter snö här ut? Jag vet aldrig. Okej, okay, nu. Gör dig redo. In i bilen. Yes. Jag sköter tidtagning. Du backar tillbaka orangea pinnen. Ja. Det är startmärket. Sen är det bara lycka till. Okej, okay, då kör vi. 3, 2, 1. Nu. Okay. Den här första kurvan är ju svår. För här ligger en massa snö och is och skit. Men... Bra första sväng. Full gas. Det är en riktig lastbil att åka runt med. Den väger väl 2,5 ton den här bilen. Så, runt här. Oh! Tal. Så. Okej, nu då. Chikanen. Bromsa. Jag tar ner farten ordentligt. Och så på utsidan. Så där, ja. Bra. Mycket bra, Johan. Och sen så bara bromsa. Oh, där var det ju jättemycket isfläckar. Helvete! Tappade lätt hur mycket som helst där. Okej, och så full fart ner här. Och här ser jag att inte någon is. Här kan vi liksom stå på... Sista kurvan! In på start och mål! 53,5 sekund. 53,5. Klara, färdiga, kör! Vilken start. Man, det kan vara det sista jag ser min bil hel. Ja, där! Han vill inte riktigt styra in när jag försöker. Åh, vad broms! Aj, aj, aj. Stökigt. Mycket stökigt. Han får lägga i backen! Han kommer inte runt kona! Jag åker då fan på att laga mat här. Han vill inte riktigt stanna där jag vill. Men nu så. Sista raka. Tar vi lite höjd. Ja, det var inte det bästa jag gjort, men det vart okej i alla fall. Jag har aldrig sett någon köra min bil så jävla aggressivt. Hör du, Janne? Jag har aldrig varit med att bromsskivorna glöder på den här. Det gjorde de inte nu heller. Gjorde du det? Nej, men du, det vart lite körigt i mitten där. Ja. Chikanen missbedömde jag en aning. Farten. Ja. Mm.
Vad är det han finner säger? The speed was good, but the corner was too tight. Yes. Så att det är helt så. Yeah. Men det är skitkul att se. För att faktum är så här, jag körde på 53 sekunder ja, och var hyfsat nöjd. Ja. Ja, du körde på 57 sekunder efter att ha stannat och backat. Ja. Så då vet man ju, och står jag och tittar på, då ser jag ju så här, du bromsar ju mycket senare. Och då, den här bilen har jag ju kört i 5 år. Mm. Men du är mycket tryggare i att den liksom stannar på kommando. Ja, men det finns ju alla system med den. Det finns ju inget att vara rädd för. Bra jobbat. Ja, tack. Nu får du gå och laga lite käk. Jag åker på att laga mat alltså. Jag kan skära upp. Ja, men det får du göra. Ja. Det får du fas att göra. Ja, nu går vi och käkar. Gud vad trevligt. Vad vill man ha för någonting när man är ute så här? Det är lite snöigt. Man vill ha någonting som är typiskt svenskt. Absolut, pyttipanna. Pyttipanna, va? Pyttipanna. Så otroligt gott. Vi kör klassiker, va? Ja. Potatis, lök. Jag har faktiskt förkokat potatisen lite, så det ska gå lite snabbare. Entrecô. Ja. Och så har vi på svartpeppar, persilja sen. Och så grädde, va? Mycket Eller bra. Hur? Mycket bra. Vi rundar om lite grädde. Ja. Eventuellt något stekt ägg, kanske? Kanske. Mm. Då skulle vi steka äggen först då, eller? För att jag tänker... Men jag vet inte om det behövs. Nej, jag tror att vi... Ja, det blir nog säkert en liten ruta över som vi kan steka in. Ja, det är ditt ansvar. Ja, men jag fixar. Jag börjar hacka upp grejer. Gör det. Kör det. Jag förbereder så att det här blir varmt. Vill du ha lite lök nu, eller? Ja, vi provar. Ja. Jag tror inte det är varmt än, men vi provar. Ja då. Det bubblar fint. Släng på du. Perfekt. Men alltså, varför är det alltid så gott att äta mat utomhus? Det vet jag faktiskt inte. Av någon underlig anledning så har det blivit så bara. Ja, men det kan vara så enkelt som att grilla en korv. Ja, jag menar det, va? Det är lite lyxigt idag, men vi kör en skiva entrecôte i det här. För att det är alltid gott. Kanske skulle ha 2 skivor entrecôte i, va? Det är ju 2 rediga karlar som ska äta. Jag menar det. Nu ryker det ju bra där borta. Ja. Har du suttit i någon bil någon gång som har börjat ryka så här galet? Nej, det har jag nog inte. Men kommer du ihåg när... Vem var det? Var det... var det Massa som satt i en Benetton? Det var Jos Verstappen. Ja. Det var pappa Verstappen. Ja. Och det var på Hockenheim. Ja. Det var 1994. Ja. Och det Benetton hade gjort när de kom in och tankade var att de hade fibblat med backventilen för att det skulle gå fortare och få i soppa. Oh. Det var alltså, jag ska inte säga att de fuskade, men de tände på reglerna. Ah, ja, de nyttjade tekniken. Och när det var fullt så kom det sprutande upp. Oh. Och det tände eld på bilen på bromsskivorna som är 800-900 grader varma när man kommer in. Och på avgassystemet tillbaka. Och det slog upp en väldigt låga. Oh. Joss hamnade ju mitt uppe i det här. Plus ett antal mekaniker. Det finns fantastiska bilder på det här. Ja. Du, jag tänker nästan hälla på lite olja till. Ja, gör det, gör det. Kyla av det lite. Mm. Så. Ja, vi hade lite bråttom tror jag med att ha på det. Men det får vara så. Det får mysa lite. Vi spelar lite pausmusik så länge. Menar du? Och sen tänker jag att när äggen är klara, då lägger vi upp dem på en tallrik. Absolut. Och sen så, för Kim bakom kameran ska ju ha lite käk också. Ja. Och sen så langar vi köttet i mitten, precis, när vi tycker att löken har fått lite karamell och sådär. Och sen så häller vi på lite grädde. Perfekt. Vill du ha rödbetor till? Jag tror det. Ja. Fan, kolla de där äggen. Åh! Den löste vi bra. Den koagulerade riktigt än. Nej, men alltså det är så här man vill ha dem. Fy fara vad bra de blir. Mer salt på den, ja, va? Absolut. Ja, det var lite snål. Ganska väldigt snål. Ja, och så salt på köttet. Sen ska vi tänka på att vi ska ha på grädde på det här. Då behöver vi ha salt för att kompensera lite av det. Exakt. Och så mer peppar förstås. Jag älskar svartpeppar. Nej, men det är ju en världsklassmåltid på gång. Det här kommer bli hur bra som helst. Vad är en restaurang i Monaco mot att stå ute ingenting. Så här och hålla på? Ingenting. Ingenting. Jag ska mitt personliga mål för 2023 är att inte vara i Monaco utan på Indianapolis. Ja. Samma dag. Mm. Men jag ska försöka klara är det båda. Något annat race som går där, det är ett litet sånt där rundbanerace. Det är ju brukar komma en annan och kolla på det, men ja. Jag tänker ju så här. Tänk om man är... När Mackan vann Indy 500, då stod ju på en båt i Monaco och skrek. Och då hade precis finnarna stått och skrikit, de som har båten. Och hade stått och skrikit, vi stod på flybridgen. De stod ju under, för de vann ju hockey-VM-finalen samma kväll. Sen jävla båten höll ju på att välta. Men grejen var den att... Då tänkte man så här, fan att man inte var på Indy 500. För det där
Alltså vilken jävla grej. Det där det händer. Det är, vi snackar om svensk historia liksom. Men tänk om du är där och han skulle vinna det andra året på raken. Eller Felix gärna. Ja, visst. Vi får gärna dela på det. Ja, ja, visst. Ja, eller Linus Lundqvist. Eller om han nu kommer till start, det vet vi inte, men vi hoppas det. Vem då? Linus. Ja, ja, ja. Men oavsett vad, alltså för mig som har varit på Indy när det är Formel 1 för många år sedan, så är, det skulle vara kul att få se Indy 500. Ja. Gå och se vad är Snake Pit för någonting. Alltså gropen på innerplan där det är fest dygnet runt. Och liksom bara få uppleva att se nästan 400 000 människor på ett och samma ställe. Bara det. Ja, fatta logistiken. Ja. Och, liksom, och fatta känslan, vrålet från folk. Har du någonsin sett 400 000 någon gång? Med, liksom, ett, när du snurrar ett varv så har du sett 400 000 människor. Ja. Nej, det är helt sjukt ju. Ja, det händer ju inte. Nej. Hörru Blomqvist, ska vi ha på lite grädde? Massor. Ja, massor. Vi har med det lite så här då, eller? Ja, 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 men det ska ju reducera in i det här nu. Ja, lite stopp. Mitt på där. Ja, så, sådär. Där, toppen. Ja. Underbart. Toppen bra. Toppen bra, förstår du. Men kolla, titta, titta. Nu kan man tro att vi har haft i fond i det här, men det är liksom bara smakerna som är på plåten. Ja, ja, ja. Jag rör på här. Du ser skitstabil ut. Men titta här ute. Ja, kolla. Oh. Nej, det är kärlek nu. Karamelliserad grädde. Persilja. Jag vill ha mycket persilja. Ja, jag älskar absolut. Persilja. Här kommer den. Perfekt. Får splitta det ägget. Perfekt. Så, och så langar vi på ägg. Du får det fina ägget, annars blir det tråkigt. Så. Snyggt. Du, vi slänger på lite rödbetor. Rödbetor är ett måste nu, känner jag. Det är gott med den här syran som finns i inlagda rödbetor också, till när det är liksom ganska fet mat. Verkligen. Nu provar vi det här. Tråkigt. Du tog köttet i rätt läge. Det är ju helt perfekt. Ja, det är ju så jävla perfekt. Klammermör. Kim, ta stå bakom kameran. Lägg ifrån den där och kom och käka lite medan det är varmt. Så kan vi snacka vidare lite sen. Ja. Vad kul! Vad gott! Ja, både och. Ja, ja, men det är surt att behöva laga mat. Men vad fan, jag gjorde så gott jag kunde, ja, Johan. Du är snabbare än mig då. Jaha, du menar det? Ja. Ja, vad menar du då? Hade du fått ett varv till så hade du knäppt mig med 5-6 sekunder utan problem. Vilket är skrämmande på den här korta sträckan. Man kan ju börja med att köra rätt. Ja, jo, det är sant. Jag gjorde mitt bästa. Men du, borde vi inte åka iväg någon merstans och testa? Jag är jävligt sugen på så här iskörning. Ja. Vi kör på någon sjö eller någonting. Jag ska se vad jag kan hitta på. Ja, men skulle vi inte kunna göra något sånt? Jo, absolut. Jag vet flera bra alternativ. Ja, bra. Då återkommer vi till det. Jag tänker också så här, det kanske är bäst att jag kör hem. Okej då. Ja, hoppa in och sätt mig. Så rullar vi hemma.